Hej allihopa och välkomna till Neuron och del 2 av John Wick. Nu är det min tur att prova det här spelet och se vad det går för. Ska vi se om vi kan komma till nästa nivå. Kan jag ta på dig lite? Kan jag skriva? Nej, vi går till rummet. Oj! Oj! Vi går in här då. Han bryr sig inte ens om att det är helt vanligt liksom. Enjoy your stay. And as always, we appreciate your business. Ja, tack. Tack så mycket. Hopp. Se vad jag får för rum den här gången då. Welcome back, Mr. Wick. We are gathering more information for you after your unsuccessful attempt. Fina blommor här man kan. We should have him located shortly. Make yourself comfortable. We have prepared a movie for your viewing pleasure. Ska vi kolla på filmen alltså? Is this a formal event or a social affair? Social. Spännande att se lite från nya filmen som kommer då. Do enjoy your party. Remember me? It's Ethan Powell. Vad är det här då? Under attack. Oh, jävlar! Vad fan? Oh shit! Vad ska jag göra? Oh. Oh. Jag måste dra härifrån. Hjälp! Oh! Nej, inte upp! Nej! Oh! Use two hands to var ska jag? Vad var fan? Ja då! Target down. Jajamän! Hostile down. Kommer. Woo! Ja. Oh! De är överallt. Men de är överallt. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Jag skjuter hem... Va? Nej, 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 nej! Nej! Jag dör! Jag missar! Allt! Snälla! Oj, oj, va? Åh, väst! Det är bra att sikta direkt i siktet. Utan att bilda sin uppfattning om vart de är. Jag skjuter i västen också. Jag är helt andfådd. Oj, i hjälmen. Igen. Nej, det är klart jag inte ska glömma att ladda. Nu, skjut. Var är de? Där. Alltså. Jag blir skjuten. Ja då. Han bara står där. Ja, den där jäken. Kanske inte måste skjuta dem i huvudet varje gång. Fan vad det smattrar då. En väst. Missa västen. To the left. Sköt av hjälmen. Jag håller på att dö. Jag missar. För långt. Den blir bra. Oj, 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 oj. Nej, fan också. Piss också. Det är så svårt.
Det är så jäkla svårt. Måste typ ligga ner ett tag. Vi kör om. Kör om igen. Det blir bra. Nu kör vi älgjakt. Right between the eyes. Fan, jag var helt säker på att jag missade. You are out of ammo, Mr. Wick. Jag ska att jag tar mig tid att sikta på honom ändå. Check your left. Typiskt John Wick och bara stå upp och ta emot. And down he goes. Okej, jag måste gå ner. Fan vad dåligt det går nu. Jag är helt slut. Okej. Jag förstår. Två skott senare. Reach over with your offhand. Vadå pullepinn med offhand? Jag kör munnen. Åh gud vad dåligt. Nice shot, mister. Ja. Hostile down. Fan vad intens det här är alltså. Nej! Ja men alltså, nu... Okej, jag fattar! Jag fattar! Ja. Vad är det som skjuter mig? Ja men vadå left? Vad fan är de? Jag ligger ner. Jag måste få liv. Jag undrar som det är så här John Wick gör i filmen också. Odd. Snyggaste skottet idag! Check your left. Ah! I'm hit! They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Vad är det där? Medkit! Target down. Oh shit, här måste vi ha lite granater känner jag. Det här är så svårt! Oj! Gjorde han till pistol? Va? Ja, vad hette svårighetsgraden? Baba Yaga? Oh! Nej! Va? Fel hand!
Ah! Nej! Vad som händer? Var är han? Jaha! Åh, det här är helt sjukt! Ja, ja, ja! Ah, de skjut med! Nu jävlar ska ni få smaka! Nej, förresten! Nej! Jag bara skjuter överallt, jag vet inte alls. Vi kör så här, gangster style. Oh shit! Va? Yo, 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 yo! Kolla John Wick, alltså ingen mucka med... Vad är det som... Oh shit, de är där uppe! Nej, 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 jag vill inte dö nu! Jag släpper dem här! Var det snipper? Jag är så jävla krasslig. Nej. Det är något lasersikte på mig. Oj. They better give me a damn gun next time. Oh shit, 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 shit. Varför kan jag inte skjuta ner piloten? Va? Det är de som skjuter på mig aslångt bort ifrån. Bra! Oh! Jag dör! Jag ser inget! John Wick är skadad! Det här är det sjukaste jag varit med om, jag har bara en pistol och sladden överallt! Oh! Var är den? Var är den? Jag ser inget! Jag måste lägga mig ner! Jag ser inget! Nej! Nu. It's a grenade. Get out of the way. Vart då? Aj! Out of ammo. Ja, ja, ja. John, destroy that helicopter. John,
Jaha! Aj, aj, aj! Ja, jo. Vart är den då? Aj, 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 aj! Flashing green light! Aj! Aj, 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 aj! Det är sjukt svårt. Aj, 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 aj. Ah! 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 Nej! Va? Nej, men vad fan? Och nu kommer han där uppe. Alltså, det är det sjukaste jag har varit med om. Jag är så rädd. Aj, aj, aj! Det är helt sinnessjukt alltså. Enemies to your left. Nej. Nej, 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 nej. Nej.
Nej, jag vet fan inte. Det hade underlättat att kunna ha den här. Aj fan! Nej, inte än. Aj! Fan. Ja. Aj! Åh, det här är sjukt, jag har varit med om. Alltså, jag är slut! Va? Ja, men jag måste träffa stjärten med. Aj, det är en jävla tur ska jag säga dig. Nej! Nej. Ja! Vad är det? Vad hände? Shit, vad sjukt. Jag är helt slut. New high score, Mr. Wick. Ja då. Ja, men det vart ändå bra, tycker jag. Ja, nej men då... Ja, på just den här banan känns ju bra ändå. Ja, men jag är nöjd med prestationen. Jag hoppas att... ni som tittade på också är det. Så hoppas jag att ni likar det här klippet och följ oss gärna om ni vill se mer av den här typen av spel och inlevelse. Så att vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej då.